huvudet under huvudet på min Amazon. Stirrar i en gör det själv handbok. Skruvar på en skruv på generatorn. Det syns som något har gått på tok. Det börjar med att laddningshind och kakellampan lyste med ilsket rött sken. Då satt jag inne spik i säkringshållaren. Sen tog det eld i kabelen. Mannen bakom disken på motorcentralen log och gav mig en reservdel sen. Av skruvar och muttrar det snart galen. Jag hänger mig i fläktremmen. Bultarna har jag gått runt med polygrip och slagit mina kloka blodiga prån. Nu går jag in och lånar grannens vinkelslip och jag vill även till järnpilsbån. Mannen bakom disken på motorcentralen låg och bra med en reservdel sen. Av skruvar och muttrar blir snart galen. Jag hänger mig i fläktremmen. Bultarna har jag gått runt med polygrip och slagit mina knoga blodiga korn. Nu går jag in och lånar grannens vinkelslip och jag vill även till järnfilsbån.